Då så, då är det vecka 2, dag 1. Och jag har kört på rullskidor igen och det känns ganska bra. Jag har en tendens att vilja spänna mig en del och det märker jag. Och då måste jag tänka så här, jag måste slappna av. Och så fort jag slappnar av då känner jag var balansen ligger. Och jag känner lite grann bättre vad jag står på skidorna. Så att det börjar ta sig, men det går långsamt. Jag måste bara ha tålamod, känner jag. Jag körde samma sträcka som jag brukar göra. Och det är ungefär 8 kilometer blir det. Och det går ganska bra just nu. Jag känner att jag orkar ganska bra. Så kan jag fortsätta den här veckan och sen får vi se hur det känns. Dag för dag. Och hur formen blir och hur jag känner att tekniken tar sig. Och jag måste bara slappna av, slappna av. Det är ledordet just nu. Vi ses imorgon. Imorgon bitti ska jag träna i gym och då ska jag träna bröst.